Hur mycket väger de här kulorna tillsammans? Jag vet att varje kula väger x kilogram. Och då får jag lösa den här ekvationen. Då får vi veta vad varje kula väger. Och sen multiplicerar jag då det med antalet kulor. Så det jag får börja med att göra det är att subtrahera med 3 stycken x på båda sidor. Och då har jag 2 stycken x här, är lika med 14. Och sen då dividerar jag med 2 på båda sidor. Så får jag det att x är lika med 7. Så vi kan göra så här då att varje kula väger alltså 7 kilogram per styck. Så totalt då väger kulorna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 multiplicerat med 7. 7 gånger 8, det är 56. Så svar, skriver kilogram här. Kulorna väger tillsammans 56 kilogram.